Economic democracy would mean that participants in economic institutions, factories, stores, universities, whatever they are, in fact, in any institution, that the participants would decide on the policy of the institution. That's basically democracy. 1900-talet var den politiska demokratins århundrade. Och idag styrs en betydande del av världens länder demokratiskt. I Sverige är det en självklarhet att det är vi, medborgare, som genom fria val bestämmer vilka som ska leda vårt land. Men där den politiska demokratin genomsyrar vårt samhällsliv så råder en annan ordning i våra arbetsliv. På många arbetsplatser jobbar vi under villkor vi själva inte har valt och under människor vi inte kan rösta bort. Varför sträcker sig demokratin till den politiska sfären, men inte till den ekonomiska? Det här är en film om ekonomisk demokrati. Ekonomisk demokrati? Nej, men jag tycker att det låter sunt. Det låter rättvist på något sätt. Well, then everybody will be a manager and no one will be a worker. So, how's that gonna work? Jag tror det behöver en chef som kan bestämma, som kan... ansvar. Jag vet faktiskt inte om man ska vara ärlig. Jag är van att bara jobba liksom och inte bry sig. Jag menar det. Det är väl det som man har. Det är väldigt komplexa frågor du ställer, så att det är svårt att ge ett generellt svar. Jag kan bara säga, det är nya. De frågor du ställer mig, det är inte frågor som jag har fått någon enda gång, tror jag, tidigare under den tid som jag har varit i den här organisationen. Vi står inför en situation där vi anser att enormt komplicerade organisationer som hela stater, mångmiljonstäder, även i utvecklingsländer där stora delar av befolkningen inte kan läsa och skriva, de ska styras demokratiskt. Men till frågan om det skulle vara möjligt att införa demokrati när det gäller produktion av varor och tjänster i vårt högt utvecklade land. Där är det ju närmast ett tankeförbud om den här frågan. Du försöker göra ideologi av en komplex, rörlig, ständigt utvecklande verklighet. It's easy to point out the problems with capitalism. But the argument always back was in English, Tina. There is no alternative. När människor upptäcker att vi kan ju organisera det här själva, vi kan ju styra det här själva, då tror jag man kan börja liksom höja nivån för en sån demokratisk utveckling. So let's see if we can develop a better understanding of capitalism. Många har förväxlat marknadsekonomi med kapitalism. Och som vi visar så är detta inte alls samma sak. Marknadsekonomin är också mycket äldre än kapitalism. I en marknadsekonomi möts företag och konsumenter på en marknad, där företagens utbud av varor och tjänster avgörs av konsumenternas efterfrågan. Företagen på marknaden konkurrerar med varandra om konsumenternas köpkraft. Kapitalism, däremot, har att göra med hur strukturen i företagen ser ut. I en kapitalistisk ekonomi är det i grunden privata kapitalägare som bestämmer över produktionen och har rätt till vinsten i företagen. Och det har man ju tagit för givet att i en marknadsekonomi så måste det vara på det viset. Att ägande av kapital ger makt i produktionen. Men i en marknadsekonomi där kan kapitalets makt över produktionen inte ligga i ägandet, eftersom vi faktiskt har förbjudit slaveri. Alltså man får inte sälja sig som slav. Utan kapitalets makt över produktionen bygger på hur hyreskontraktet är utformat. Så kapital hyr arbete eller anställer arbete, så att säga, och då bestämmer man över produktionen. Men
I en marknadsekonomi finns det ingenting som hindrar det motsatta hyresavtalet, det vill säga att arbete hyr kapital. Vi kan ju starta någon produktion och låna upp det kapital som vi behöver för att den här produktionen ska kunna finansieras. Och då är det de som arbetar, som har hyrt kapitalet, som styr produktion. Och det här tänkandet innebär ju liksom att både högern och vänstern har haft fel i kopplingen mellan marknadsekonomi och kapitalism. Högern som har sagt att ja, det här bygger på ägandets makt. Och vänstern som har sagt att ska vi förändra detta så måste vi nationalisera eller socialisera ägandet. Men det är faktiskt inte nödvändigt. Det går att ha en demokratiskt löntagarstyrd ekonomi utan att man nationaliserar eller socialiserar ägandet. Därför att man kan hyra kapital. En märkvärdig sak är ju att ett urkapitalistiskt land som USA förefaller har fler sådana här företag än vad som finns i Sverige. As a worker cooperative, we have grown every year. We've been profitable 24 of the last 25 years, and we're now one of the largest worker cooperatives in the United States. The typical company, those who provide the money, they make the decisions. They hire labor and they pay what they have to labor. At Equal Exchange and a few other worker co-ops, the workers, we go out and we hire money. We go pay investors for the use of their money, but we don't relinquish control. So we have turned the tables and created a different financing model. So over here is our shipping and distribution area. So they're shipping all over the country. Usually, the American business is focused on maximizing profits, maximizing the share price, not interested in the welfare of workers. In a worker cooperative like Equal Exchange, the work you may be doing may look similar. You're trying to sell coffee or you're collecting payments from accounts. However, the management who is overseeing you is accountable to you. And so I think it creates a better balance between the humane needs of the workers, but also the commercial needs of the business. It's not a paradise, but I think it is, the structure is there to increase the chances of decency. If you think on other companies that you work for, you don't get to say what changes or doesn't change. People make the change for you. Doesn't matter if you like or not. At least you get to be part of the transformation of the changes and pull your thoughts into things that you like to see a change. And my dream job was to be an electrician. And this is my dream job now, since I find Equal Exchange. Det som dyker upp allra först i huvudet är ju liksom att medbestämmanderätten då på ett företag är ju guld värd, och då har man ju möjlighet att kunna säga sin sak. I think they might also work better because you are working for the whole. It's not that the company is taking all the benefits and profits, but it's the workers who gets also the benefits. I'm not convinced that it wouldn't create conflict that would help the with them lead to a negative work environment. Det kan bli för långsamma processer när man ska ta beslut. Det är ungefär som vi tänker oss liksom ett land där man har en regering och sånt. När man ska göra någonting här så liksom det måste verka, demokratin måste få verka. Det tar tid. Och när man har ett företag så kanske man inte har den tiden alla gånger, utan i företagsledningen ser man att nu måste vi gå åt det här hållet, och gör vi det inte nu, då är vi ute ur leken. Alltså politisk demokrati är ju det att man tar då, alltså beslut, man kunde kalla det
politiska sfären, alltså beslut om vilka lagar och förordningar ska gälla samhället, att vi fattar dem genom någon demokratisk mekanism. Ekonomisk demokrati är helt enkelt idén att detta ska även gälla i den ekonomiska sfären. Alltså beslut om investeringar och beslut i företag, de ska också fattas demokratiskt. Ett sätt som man uppfattar länge, då själva idén är att den politiska demokratin så att säga tar över den ekonomiska sfären genom att staten eller kommuner och landsting tar över alla företag och därför fattar vilka beslut, vem som ska vara vd och vilka investeringar som ska göras. Det är den gamla idén om ekonomisk demokrati. Jag tycker egentligen inte att det är vidare demokratiskt. Det är mer populärt sätt numera att se på ekonomisk demokrati. Det är helt enkelt den idén att de som jobbar i företagen, de styr företaget i en demokratisk ordning. Så helt enkelt, de väljer vem som ska vara vd och de bestämmer till exempel hur det ska se ut med löneskillnader, vad man ska göra i företaget, vad man ska investera och vilka man ska anställa. Så är inte fallet idag. Arbetet är den mest hierarkiska institutionen vi har. Vad en arbetsgivare kan göra med sina anställda är egentligen helt bisarrt. En arbetsgivare kan bestämma när du ska gå på toaletten, när du ska äta, när du ska komma och gå överhuvudtaget. Hon eller han kan liksom föra rätt avancerade register över sina anställda, konstruera angivarsystem och allt möjligt. Det är sånt som man måste gå till en ganska avancerad diktatur för att se i resten av samhället. Det är vad vi tolererar på arbetsplatsen idag. Så att det i en demokratisk ekonomi skulle inte något sånt existera. Allt sånt skulle vara någonting som man kollektivt beslutar om. I ett kapitalistiskt företag styrs produktionen ytterst av de privata aktörer som äger företagets kapital. Arbetare hyrs in för en summa pengar som kallas för lön i utbyte mot att han eller hon utför ett visst arbete. Men detta hyreskontrakt ger inte arbetaren någon formell bestämmande rätt eller inflytande över produktionen. Den rätten har bara de privata kapitalägarna. Det ingår ju lite grann i kontraktet om man vill lönearbeta. Och det är ju en av kapitalismens stora institutioner som har gett människor ett enormt oberoende. Just att kunna ta hem sin lön varje månad oavsett om företaget går med vinst och förlust, oavsett om pengarna har börjat strömma in eller inte. Det är ju en enorm praktisk frihet och en möjlighet som uppstod med kapitalismen. Man delar då inte risken, man delar då inte vinsterna som eventuellt blir slutresultatet, men man har sin lön varje månad och den trygghet som följer därmed. Basic differences between a worker-owned co-op and a capitalist firm is that the purpose of a worker-owned firm is to create good jobs for worker owners. And the way they do that is to have the worker owners be the owners rather than outside investors who are just looking for a profit. The other thing that's probably different is that workers have a much closer relationship to the management. Either they are the management themselves, they self-manage, or they hire the manager. And then that gives them control over the work rules and the hierarchy. For one thing, it's kind of the germs of a future, more just society within the existing one. And that can expand and become quite a significant part of the society, maybe take it over. But there's something else. It changes the mentality. You have a different mentality when you're participating in a cooperative system and when you're following the principle, I'm out for myself, I'm going to get as much as I can, I don't care about anyone else. Well, those are two very different principles.
So right now we have 2,300 workers who work for the company, and about 70% of those 2,300 have chosen to be a worker owner. Ours is the purest form of a worker-owned co-op, meaning that it is one person, one share, one vote. Brenda, I may have these guys talk to you later, because they want to talk to somebody who's been here and knows what they're doing, as opposed to me, okay? I know that when we make profit, we're going to get some of that share. I take pride on trying to bring the best that is out there to work for us, to give the best care to our client, because it's my company. So it's, you feel pride in what you do when you work for yourself. This is our boardroom, and we every 3 months we have what's called an all-staff meeting. And it's like a town hall meeting, and we want to bring all of the administrative staff together to talk about the company, what's going on in the company, to introduce new staff members. What I love about this is that all four doors open up, okay, and then we hold the meeting from here all the way through the kitchen. It's more like a family thing, and you know everything that's happening in the company. They share it with you. When we have our meetings, they talk about it. So we know when we're doing good, when we're, you know, it's interesting because you feel like you're in it. There's nothing, you know about everything that's happening in the company. It's a beautiful feeling. We do periodically job satisfaction surveys of our workers. And overwhelmingly, when we ask for people's opinion about the company, what it is about the company that they like, it's not that they get a dividend, okay? It's not that they can be on the board of directors, okay? It's that they feel, and this is the word that they use over and over again, they feel respected by the company. One of the things that's really attractive about co-ops, worker co-ops in particular, but most co-ops in general, is that they also have a slew of social benefits, which we're just really learning how to talk about. And some of those benefits include things like what we call social capital in general, learning how to do teamwork, work with other people, be a leader when you need to be a leader, but stand back when somebody else can be the leader. So what we're finding out is that people who are involved in co-ops also then tend to be much more involved in their communities. They take on other leadership roles, maybe on a board of some other local organization, maybe participate in a credit union. They might, if they're a parent, be more involved in a parent organization. They might get more socially involved. They get used to speaking up. They get used to the transparency in a co-op, and they start to expect that in the rest of their lives. For example, John Stuart Mill, one of the leading classical figures of classical liberalism, he took it for granted that the workplace ought to be under control of the people who work there. Now you go back farther to, say, Adam Smith or David Hume, they didn't really talk much about these questions about the control of institutions. But it's, you have to remember that, say, Adam Smith again, he argued that a fundamental feature of human nature is sympathy for others. He also took for granted, along with other classical liberals, that a society should be designed so that it provides the most extensive possible support for the fulfillment of individual capacities.
creation of opportunities for people to live creative and fulfilling lives and so on. Well, okay, I think if you go beyond what they were talking about and say, okay, what kind of society does this mean? Well, yeah, I think it's quite consistent with the conclusions that Mill drew explicitly, kind of economic democracy. Jag menar, vad var skälet till att kommunismen i Östeuropa föll ihop som en tom hörsäck? Jo, det var ju det att trots att det var alla som ägde så var det ju ingen som ägde, och man kände inte så att säga den samhörigheten som du inbillar dig finns i det arbetarägda företaget. Jag tror det är en dröm, det är en fiktion. För mig så vetter ekonomisk demokrati ganska mycket åt så att säga, det här företagsekonomiska effektivitetssidan. Så att säga, är det några starka plusvärden i ekonomisk demokrati ur välståndsskaparperspektiv eller ej? Och jag har inte sett särskilt mycket intressant praktisk ekonomisk demokrati. Varför tror du inte att det är vidare effektivt, då, som du säger? Därför att det inte finns några bevis för att det är effektivt. Jag menar, det är ju det som är det underbara med marknadsekonomin i en demokrati. Att om någonting är effektivt så sprider det sig som en löpeld. Och eftersom vi inte har massor av löntagarägda eller löntagarstyrda företag, så visar det väl att det inte är särskilt effektivt. Ja, den enskilda företagsamheten är framåtskridandets viktigaste förutsättning. År 1864 lagfästes näringsfrihet i Sverige. Skråtvångets bojor löstes och den moderna tiden gick in. Vårt lands utveckling till en av världens främsta nationer kunde börja. Well, that's what capitalism is. A system of free enterprise. Well, now tell us what free enterprise means. All right. It means that you can go into business wherever and however you please. Anybody can go into any business. Any legal business, that is. Om dagens marknad är en jämlik spelplan där alla företag är med och tävlar på lika villkor, vad är då problemet med att det inte finns fler demokratiska företag? Alla företag har ju samma möjlighet att slå sig in på marknaden och konkurrera om konsumenternas köpkraft. Det är en väldigt ideologisk bild. Det går ju att vara ideologiskt åt olika håll, men det där är en väldigt ideologisk bild. Alla kan inte starta företag idag, utan det är personer som har mycket pengar eller som på olika sätt eller möjligtvis har någon snilleblixt av någonting, som kanske sitter på ett universitet och kan komma på någonting och som är, men alltså, i praktiken alla kan ju inte starta företag. Alltså vår ekonomi består inte av den här typen av en miljard olika små företag som konkurrerar på en helt fri marknad, utan vi har stora företag ibland på väldigt oligopoliserade marknader, väldigt få som dominerar. Och komma in och konkurrera med dem är naturligtvis extremt svårt och jobbigt. Det kräver enorma summor för att komma in på marknaden, enorma ansträngningar för att komma in på deras marknader. Så att det är ju inte så att vi befinner oss där alla är lika och alla kan vara med och tävla, utan snarare vår ekonomi består av, som jag sa, stora företag eller stora aktörer som på olika sätt dominerar olika branscher och mer eller mindre. Så att det är rätt långt ifrån den här ideala bilden av en marknadsekonomi faktiskt. Med många köpare och många säljare. Ja, om man gör en nätverksanalys på vilken marknad som helst egentligen, ta mediemarknaden. Vilka är det som äger media idag? Ja, den som säger att det skulle vara något demokratiskt där vem som helst kan slå sig fram och starta en dagstidning. Och vilken planet lever en sån människa på? Men vi har diskuterat det här med teknik, kameror och filmutrustning. Det är 2-3 aktörer som delar på hela världsmarknaden. Det är ju helt enormt egentligen. Så det är inte en fungerande marknad. Det är tveksamt om det ens kan kallas en marknad.
Just makt, det är ändå den dominerande principen på marknaden, inte effektivitet alltså. Det är en skillnad mellan hur kapitalismen faktiskt funkar och kapitalismens liksom reklamkampanj om sig själv som de säljer in till folk. Och där har de ju alla de här modellerna, idén om den fria marknaden, idén om liksom den väljande konsumenten, idén om liksom att det är konsumenten som egentligen bestämmer och sånt. I verkligheten så strävar ju alla företag efter monopol. Alla företag vill ha liksom ensam makt på marknaden och gör i stort sett allt som är möjligt för att få denna makt. Alltså i det förflutna har det inneburit krig, plundring, kolonialism. Idag så innebär det att man liksom försöker manipulera sin regering till att skaffa särskilda regler som kanske passar det egna företaget bäst. Reklam är ett annat sånt sätt, man köper upp andra företag. Så att en fri marknad kan vara ett medel för vissa kapitalister att ta över marknaden för att sedan avskaffa den fria marknaden. För att de själva vill ha liksom monopolställning. Men det finns också ständigt möjligheten att utmana den. Det är ju vad näringsfriheten, vad äganderätten, vad olika lika rättigheter innebär att... Att det finns en konkurrensmöjlighet och den ser vi ju över tid. Alltså det finns ju en dynamik i de flesta marknadsliberala samhällen som gör att vi talar om nya storföretag och dominanter varje decennium. Men om man tittar decennium för decennium så är de olika. Det är få som talar om IBM som den jättelika maktfaktorn idag. Det gjorde man på 80-talet. Även om maktkoncentrationen på dagens marknad gör det svårt för mindre företag att slå sig in, oavsett hur de styrs, så finns trots allt konkurrensmöjligheter. Redan idag ser vi en viss framväxt av demokratiska företag, både i Sverige och runt om i världen. Men frågan är, varför är de inte fler? Right. So they are competitively strong. They often have advantages. We're finding now that they actually last longer through crises or manage crises better than regular corporations because they can be much more flexible. But people don't know that much about co-ops. It's actually sort of one of those secrets, which shouldn't be a secret. So you're not taught about it in school, even though schools have a lot of junior achievement programs where they try to get you to be a mini capitalist, but they don't really have many programs that try to get you to be a cooperator. Det är inte en jämlik spelplan. Om du vill starta ditt eget privata företag och ringer upp till exempel till Svenskt Näringsliv, Sveriges arbetsgivarförening, får du massa informationsmaterial hur du kan göra. Och det finns väldigt mycket erfarenhet i bankerna som hjälper dig att lägga upp en affärsplan. Men om du då vill starta ett arbetarkooperativ, du och dina kamrater vill starta ett företag tillsammans, och du ringer upp till Svenskt Näringsliv. Så nej, vi har inget material om det. Vi har ingenting om det. Min kollega Bo Rorstan gjorde en väldigt rolig studie. Han lät folk ringa upp då till arbetsgivarföreningarna, men också till fackföreningarna. Och de sa nej, det här vet vi ingenting om. Nej, alltså, vi företräder arbetarna. Det här får du ringa till arbetsgivarföreningen om. Bankerna är misstänksamma. Det är svårt att få lån. Allt detta innebär ju att det är en förklaring till att det inte finns så många. Att det är mycket svårare att starta det. Men det är ju bara politiska beslut. Det är att vi har gjort det lätt att starta privatägda företag. Och gjort det svårt att starta kooperativa företag. Vi har inte en sån organisation som kan liksom reagera på den typen av initiativ. Så det får de inte dugga att de får det svaret. För det är inte det perspektivet som vi har haft på väldigt länge.
Vi måste kämpa väldigt hårt för att upprätthålla organisationsgrad och bara se till att vi så att säga, kan hålla en hygglig nivå på kollektivavtal. Det här är, som jag uppfattar, ett steg utöver det, som säkert är lovvärt, men som kräver mycket kraft, mycket resurser, som jag inte ser att vi kan se att vi skulle prioritera det idag. Och då är det ju så att svenska arbetarrörelse har ju haft det så kallade handslaget, en överenskommelse med näringslivet eller marknaden eller kapitalet, om det så vill. Där man var överens om att ni är ni och vi är vi, och så ska det också se ut. I de samtalen vill man inte ha massa små kooperativ med medlemsinflytande, utan det handlar om att man bland annat är överens om att jag företräder arbetarrörelsen, du företräder kapitalet, nu kommer du och jag överens här ute på Saltsjöbadens hotell. Det går ju absolut inte med någon medlemsinflytande och gräsrötter och kooperativ. Det bygger tvärtom på minimalt inflytande. Du betalar en avgift för att någon annan ska föra din talan. Så om man är intresserad av att på sikt som arbetstagare få ett mer demokratiserat arbetsliv, då är inte LO rätt organisation för den personen då, eller? Nej, inte just nu. Därför att det inte är det som är våra, det är inte vår huvudfråga idag. Nej, jag tror man måste konstatera att vi försökte men upplevde att vi inte kom vidare, och att vi lyckades inte bilda opinion för den utvecklingen. Man kan väl också säga att de ansträngningarna utlöste ju ett våldsamt motstånd hos på arbetsgivarsidan, hela deras så här, ideologiska mobilisering, att de har byggt upp så oerhört stora opinionsbildande resurser. Det kan man säga lite till följd av löntagarfondsfrågan. Så att det är klart att det finns ju en enorm laddning i frågan om ekonomisk demokrati. Så var det där med löntagarfonderna. I mitten av 70-talet kommer LO med ett förslag om att öka det fackliga inflytandet över det svenska näringslivet. Förslaget går ut på att en del av företagens vinster ska avsättas i form av aktier i så kallade löntagarfonder. De här löntagarfonderna ska sedan ägas och kontrolleras av facket, som därigenom kommer att få ett ökat inflytande i de svenska företagen. Var löntagarfondsförslaget ett försök till ekonomisk demokrati? Löntagarfonderna byggde ju på den traditionella kapitalistiska idén att ägande av kapital ska ge makt i produktion. Nu var det bara det att de fackliga organisationerna skulle äga kapitalet. Men det var ju fortfarande idé om att man beslutar i produktionen. Man har makt i produktionen tack vare sitt ägande. Och det är ju detta som vi ifrågasätter. Var inte staten som skulle då äga de här medlen? Inte löntagarna direkt själva, utan det var facket som skulle ha. Via facket skulle det här inflytandet, eller den här ägarmakten komma ifrån. Sen så vattnades ju det förslaget ur i den politiska processen inom socialdemokratin, så att det ursprungliga förslaget kom ju aldrig att förverkligas. Och Socialdemokraterna var aldrig riktigt som parti då. Regeringen Palme var aldrig förtjust där. Och jag tillhör Byggnad, så jag skulle vilja fråga Palme, varför har ni inte infört demokrati på arbetsplatsen i form som det här? Det är väl en jävligt viktig demokratisk fråga, anser jag. Och själva det tanken att facken skulle få en sån väldigt stark, LO då förstås i första hand, skulle få en sån väldigt stark ställning, väckte också oro bland socialdemokrater. Så att man gjorde sitt bästa för att på något sätt urvattna det här förslaget. Och när det sen går till lagstiftning på 80-talet så är det ju väldigt, hur ska jag säga, tandlöst.
Då är det inte längre frågan om fackföreningen som äger någonting, utan då var det ju självständiga fonder som inte alls hade koppling till facken. How that was going to work out in terms of democratizing the individual enterprises, on that I don't know. I mean, because that's really, in terms of my model, that's what you, where you would want to go. You want the workers in individual enterprises to have democratic control over their enterprises. You don't want a central bureaucracy somewhere else, you know, dictating, you know, everything. It's easy to point out the problems with capitalism, but the argument always back was, in English, TINA, the phrase coined by Margaret Thatcher, TINA, there is no alternative, okay? That yes, there are lots of things wrong, but anything else you would do would be worse. And one of the strengths of capitalism, one of the things that's given its resiliency, is it's so complicated that people don't know how it works, you know? That's why it's so easy to focus on the government, at least in the United States. The government's the problem, you know? Get rid of the government is causing it. Because you know how governments work, but capitalism, financial markets, hedge funds, what are they doing? We know they're doing something that probably isn't, but we don't know what it is, and we certainly don't know what would happen if we didn't have those people, you know? Maybe the whole world would fall apart. So you need to be able to have a clear conception of how a capitalist economy works ultimately, you know, and then what an alternative would be that wouldn't be so different from what you have now, you know, and yet in some ways would be hugely different. The right tends to say we live in a free market economy. But I like to say, but there's really three different markets. There is that market for goods and services, you know, but there's also the labor market and there's the capital market. And the real critique of capitalism is not about the consumer market. The principles of our business system remain the same, but businessmen still compete with one another for the consumer's supply of spendable dollars. And Mrs. Consumer is still mighty critical of everything she buys. Uh-oh, competition. The problem is the labor market. The problem is the capital market. And what economic democracy tries to do is keep the advantages of this democratic consumer market, but democratize labor, democratize capital. Vi står idag inför svåra utmaningar. Stora utsläpp hotar att förstöra miljön och förändra vårt klimat. I ett land som Sverige går hundratusentals människor utan arbete, samtidigt som många med arbete ofta jobbar mer än de klarar av. Dessutom kan åtskilliga arbetsuppgifter idag tyckas sakna mening och innehåll. Hur skulle en ekonomisk demokrati kunna svara mot sådana utmaningar? Problemet idag är ju att produktionen faktiskt inte gör oss lyckligare längre, inte i vår del av världen. Vi producerar mer och mer, men det här med höjt lyckoindex och levnadsnivå och så vidare, det ger ingen effekt där. Snarare kan man ana motsatsen. Vi liksom äter mer och mer psykofarmaka, mer och mer antidepressiv medicin och så vidare. Så frågan är, gör det oss lyckligare? Det är också så med arbetet att när produktiviteten ökar hela tiden och arbetstiden är konstant, så måste vi hela tiden hitta på nya saker att producera. Nya saker och tjänster är ofta saker som det inte finns något behov för, utan som man måste skapa behov för genom reklam inte minst. Så mer och mer arbete blir meningslöst i någon mening. Det är svårt att se vad det egentligen tjänar till. Men det viktiga då är att inte bara att man inte ifrågasätter det, utan att man till och med uppbådar en entusiasm inför det här meningslösa. Att
Man lär sig att hålla sig väl med rätt personer enligt det som vi kallar för social kompetens. Men det är ändå den mest fundamentala faktorn, den viktigaste egenskapen om du ska hålla dig kvar på arbetsplatsen. Och just det där med skillnaden på att göra jobbet och på att få det att se ut som att du gör jobbet väldigt bra. Den blir viktigare och viktigare som jag ser det. Vi har ju en galopperande utveckling av utslagning från arbetslivet som handlar om utbrändhet, utmattningsdepressioner och så. Väldigt mycket av detta förefaller vara kopplat till att människor inte känner att de är respekterade, har inflytande och är delaktiga på sin arbetsplats. You look at this paradox under capitalism. I don't know if you see it here nearly so much as you do in the United States, but people that have jobs now not only feel like they're working harder than ever, the data shows they are working harder than ever. They're putting in longer hours, they're working more intensely because you got a lot of employment, so the employer can just squeeze you, okay? So you got people that are working feel like they're overworked. Then you got all these unemployed people, you know? That's kind of weird. Your grandfather was a powerful man, yet his strength equaled only 1/10 of a horsepower. You have hundreds of horsepower in this costly giant of a machine to multiply your strength and efficiency 1,000 times. If the new technologies coming online means you can produce more stuff with less labor. Now, the capitalist way of doing this is, well, we'll just lay off a bunch of people. But a democratic firm, well, how about let's just work fewer hours, okay? Let's spread this around. Let's shorten, you know, the work day. Let's have longer vacations, you know, these kinds of things. This would be the rational thing to do. And you can do that in a democratic economy, you know, economic democracy. You can make those kinds of choices. You don't have those choices under capitalism. There's this problem in a capitalist firm is you've got owners and you've got workers and their interests are opposed. From the workers' point of view, you'd like to make as much money as possible and frankly do as little work as possible. The capitalist wants to get as much work out of you as possible and pay you as little as possible, okay? How do you maintain discipline in a capitalist enterprise? In the good old days of slavery, you could just whip people, okay? Or good old days of feudalism, you could just send the troops in and burn the village if they're not sending up, you know, the appropriate amount of grain. You can't do that anymore, okay? What do? You got to be able to fire people, you know. And firing people has to have consequences. If you have full employment, getting fired, hey, I'll just go across the street and get another job, you know. The discipline breaks down. Power then resides with workers, not with the owners, okay? So you've got to have unemployment, and that unemployment's got to be, you know, pretty miserable. That's why, you know, you also need poverty in capitalist countries. I mean, there's this strange phenomenon that the richest country in the world, you know, has this, like, 20% of the population below the poverty line. I mean, how could this be, you know? I mean, we're twice as rich as we were back in the 1970s, and the poverty rate is higher now than it was then. How could that be, you know? Well, maybe poverty plays a role, a disciplinary role. But a democratic economy doesn't need that disciplinary function, because in a democratic firm, the interest of every worker is tied to how well the company does. Because workers don't get a salary, a wage, you get a share of the profits. So it's in your interest for the company to do well,
you know, immediate interest. It's in your interest to see that your coworkers are working effectively, which, by the way, is one of the reasons the studies of cooperatives tend to show that they're more efficient. They don't need as many supervisory personnel because workers police themselves, because we're all in this together. You know, it's important. So you don't have to worry about how to discipline. You can still fire somebody that's coming into work late every day or something like that, but you don't have this systemic need to discipline the workforce, okay? Which means you could have full employment. Even for ecological reasons, right? When you have a business that's rooted in its community and owned by community, local community residents, they're much less likely to be polluters or to do things against the environment because it's they're living in the backyard of where they're working and they're working to make their life better. So why would they ruin a piece of their community? So if you're even worried about environmental sustainability, co-ops have that connection also. And then a big one is you're in an economy that doesn't have to keep growing. Okay, this whole phenomenon of environmental degradation that capitalism cannot solve. You know, I mean, you can hope that there's going to be a miracle technology invented, you know, that's going to allow us to just keep consuming forever. You know, yeah, hopefully the tooth fairy comes or something, you know. Capitalist enterprises try to maximize profit, okay? Democratic enterprises tend to maximize profit per worker. Okay, you're the entrepreneur, you get some people together, you set up, you know, a restaurant, you know, you make money, $10,000 this year, well then, set up another one, and you'll make $20,000, set up another one, you'll make $30,000, you'll have McDonald's pretty soon, you'll be a billionaire, okay? But if you're in a democratic firm, exactly the same firm, producing the same Big Macs and everything else, you know, very successful. Are you going to set up another one? Well, if you did, yeah, you'd make twice the profit, but there'd be twice as many people to divide it up among. So you're not going to make any more. So it's a different kind of competition. It's very interesting. You're still competing. You don't want to lose your market share. So if another enterprise comes up with a good idea that's starting to take your customers, you want to copy that or figure out what they're doing. You know, that's what I think of as healthy competition. Okay, but you don't want to drive your competitor out of business. Why would you do that? Then you're going to have to double the size of your work. It's not going to do you any good. Democratic society doesn't have to keep growing. You can have a steady state. You can use your technologies to increase leisure for people, you know, more free time, to be creative, to do the things that really matter and make people happy, have these kind of time for personal interactions and things like that. So, that's what's wrong with capitalism and what's right with economic democracy. Do you think people have the right to just democratize, so to speak, their own enterprises, even though they just work there? Well, they have every right to democratize any institution that they're part of. I mean, that should be reflective, almost tautological. But what about the people who invested money, for example, in the corporation? Ordinary people, you know, saving for their pensions and so on. Well, first of all, that's... individuals don't save for their pensions by investing somewhere. Maybe their pension fund does.
But that's a big investment fund run by some big bank somewhere. So suppose, some enterprise is taken over by its workforce. You know, you'd have to take into account the fact that some of the people who invested in it have a right to a decent life. Working people, for example, not banks necessarily. Not, I mean, if some big bank invested in this enterprise, you can argue they don't have any particular right because they don't have any right to what they do anyway. But individuals whose pension funds are invested, yeah, they have rights, and that would have to be taken care of by compensation, which is, in fact, what's always done. You can't get over the fact that the society, as it exists, has fundamental, oppressive, unjust, and inequitable properties, and you have to deal with that when you try to create something more free and just within the society. Jag kan inte liksom särskilja eller se riktigt hur vad din fråga handlar om i praktiken. Vi har möjligheter till alla olika typer av ägande i företag och sen har vi ju då ett grundlags och lagstiftningsskydd för det ägande som finns idag i olika företag och om det du förespråkar är en kommunistisk revolution i Sverige så tycker jag att det verkar vara en dålig idé. Jag tror inte att en revolution är nödvändig för just detta att införa arbetarägda företag. Alltså, helt säkert skulle man väl stöta på patrull för att uttrycka det milt. Men menar, detta med löntagarfonderna var väl ett utmärkt exempel på hur man kunde genomföra det på demokratisk väg. Även om Socialdemokraterna sen inte vågade fullfölja det. Det fanns demokratiskt stöd för. Men man kan också tänka sig att man startar nya företag på olika sätt, vart man nu ska få startkapital ifrån och kanske gör det i mindre skala. Det betyder ju som sagt inte att man avskaffar marknaden. Men jag tror ofta att de som arbetar på en arbetsplats har otroligt många idéer om hur man kunde göra saker på arbetsplatsen. Det är oavsett, jobbar du på ett äldreboende, en tidning, en förskola, ett sjukhus, så går du ofta runt och tänker, åh, fattar de ingenting? Varför gör de inte så här? Så här borde vi göra. Därför att det är du som jobbar med det du håller på med. Det är du som jobbar nära barnen, de sjuka. Det är du som skriver artiklarna kanske. Det är du som gör själva jobbet. Medan någon som bestämmer kanske inte alls har någon del i vad som händer. Så du går runt och tänker, åh, varför gör de inte så? Så försöker du få gehör för dina idéer. Kanske har du en chef som lyssnar, kanske lyssnar inte din chef. Men tänk om de anställda kunde verkligen ta över och faktiskt förverkliga de här idéerna. Vad intressant det kunde bli. Det är en demokratisering av företag som jag också tror kan leda till en mer genomgripande ekonomisk demokrati. När människor upptäcker att vi kan ju organisera det här själva, vi kan ju styra det här själva. Vi behöver ingen chef eller någon ekonom som inte har någon inblick alls i verksamheten som liksom säger vad vi ska göra. Och när man bygger upp sånt i befolkningen generellt, då tror jag att saker kan börja hända. Då tror jag man kan börja liksom höja nivån för en sån demokratisk utveckling.
Vi har ju då också en kapitalism som i stora drag ser väldigt annorlunda ut än den gjorde förr. Förr så fanns det ju personer som ägde kapital och som därmed också hade kompetens, intresse och förmåga att styra produktionen. Men idag så domineras ju kapitalmarknaden. Om jag är rätt informerad så 80% av börsen idag ägs av institutionella placerare. Och det är ju de som företräder fonder, pensionsfonder och så vidare. Och där sitter ju personer som styr över detta kapital som vare sig har intresse, kompetens eller förmåga att liksom styra i produktionen. De vill ju ha en avkastning på kapitalet så att säga. Men de har egentligen ingen idé om vad det ska syssla med. De bryr sig inte så mycket heller. Då kan man ju mycket väl tänka sig att man får en produktionssystem där de som arbetar i företagen helt enkelt hyr in det här kapitalet för att bedriva verksamhet. Vi har väldigt enkelt haft blicken riktad liksom någon helt annanstans under ganska lång tid i min uppfattning. Och vad tror du om att rikta om blicken? Det är möjligt att den här intervjun kan bli startskottet på det. Det får vi se. Men jag tror du har helt rätt i att vi behöver ha en förnyad diskussion inom den fackliga rörelsen om vad ekonomisk demokrati är för någonting. Vad vi vill att det ska vara. Vad vi tror om det inför framtiden. Det tror jag vore helt rätt på många sätt. Arbetslivet är en så otroligt stor del av våra liv. Det är en stor del av vårt liv. Och det är helt absurt att vi ska acceptera att vi där har väldigt auktoritära förhållanden. Att några få bestämmer och andra lyder. Det går ju emot varje liksom, person som en uns av liberalt tänkande som tycker om frihet. Får jag tacka? Ja, tack själv. Har du någonting som du känner att du vill tillägga? Absolut inte. Tack så mycket. Varsågod. Thank you very much. You're welcome. Yeah, I think we have a third. Thank you so much. Yeah.